Hej allihopa! Det är så att idag kommer jag att predika lite. Alltså tala om lite information och så vidare. Jag tog glas med sån här lösa på tandställning i gommen bara för att jag skulle kunna prata mer. Men den håller inte orden på rätt plats. Jag vill börja med att be om ursäkt eftersom att jag ej har lagt upp en video som är en riktig videoblogg på väldigt, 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 väldigt länge. Och det skäms faktiskt över, ärligt talat. För att medan ni sitter hemma och väntar på att en video ska komma så sitter jag hemma och äter bullar och kakor. Det har varit väldigt mycket läxor och prov de senaste veckorna i skolan eftersom betygen sattes förra veckan. Så det har varit lite mycket. Jag måste plugga och allt sånt eftersom the school is coming first, you know. Det var en punkt varför jag inte har bloggat och vloggat. Och nästa punkt är julkalendern faktiskt. Måste vi prata om den? Den är så pissdålig att det inte är sant. Det är inte så att jag säger det här för att jag har dåligt självförtroende eller något, utan jag är rent helt ärlig. Jag är väldigt besviken på mig själv för att jag hade planerat att göra en jättebra julkalender, men sen skete sig i väldigt många avsnitt, eller de flesta avsnitten. De planerna jag hade gick inte så bra, de krasades jättebra svenska. Och jag kände att jag hade väldigt hög press på mig att göra en lika bra som förra året, eftersom förra året var jag ganska nöjd med, eftersom den var lite rolig. Men min syra ville inte vara med i år och det gjorde det ännu svårare för mig. Och sen kom skolan in och förstörde alltihop så jag hade inte tid och lägga ner så mycket tid som jag behöver lägga ner för att göra en julkalender så som jag vill ha den. Men det sista avsnittet kommer ut på söndag och den kommer inte vara som jag sa att den skulle vara i tredje avsnittet, inte någon rimstuga, för att mina kompisar, eller jag skulle sova hos dem på fredag till lördag, men det kommer inte bli så eftersom vi inte ska sova. För jag ska till Norrköping och hoppa lite och ska möta min farbror som kommer med tåg och så. Så jag tänker istället jag ska försöka filma när vi är där. Så jag ska göra det som ett fjärde avsnitt och jag ber seriöst verkligen om ursäkt. Tänker nu att jag står mina bara knän och bara ber er om ursäkt för att jag inte gjort så bra. Men jag hoppas den har varit ändå helt okej. Ja, det var typ allt jag ville säga. Jag saknar att göra videos jättemycket. Och nu på jullovet ska jag försöka göra väldigt många videos. Ni får jättegärna kommentera vad ni vill se för videos. Både utmaningar, tags och saker jag ska prata om. För jag har inte så bra fantasi faktiskt. Det var allt jag ville säga i den här videon. Hoppas ni har det bra. Och hoppas ni har snö, för det är inte vi och jag håller på att slå ihjäl molnen där uppe för att de inte kan släppa ner snö ändå även om det är så varmt. Men vi ses i nästa video. Puss och hej, leverpastej!